i trafiken vid samtliga infarter just nu. Klockan 9 är det dags för mig att lämna över till Alexander. Och Alexander håller i sällskap ända fram till lunch. Men innan jag tackar för mig hinner vi lyssna på Basic. I wanna get emotional. Det var jag som kom på idén med den här gingen, för jag snackade med dem på kontoret. De har hållit på med vanlig annonsering hur länge som helst. Mm. Det är så trist. Och så bestämde jag mig. Och jag berättade just för henne att, kolla. Ner, vad bra. Jag berättade för henne att det var jag som kom på det här med den här gingen. Hej Jenny! Skynda dig på nu. Det är en hel minut kvar. Det är en sponsor här som absolut ska träffa dig. Vem då? Ännu ett fans. Inte nu. Jo. Nej. Alexander. Nu är det dags igen för Citylotteriet. Var med och dela på 8 miljoner kronor. Allt du behöver göra är att gå till närmsta postkontor och köpa din lott. 8 miljoner i potten. Och du, varför inte köpa två på en gång? Kostar inte mer än en vanlig biobiljett. Men vilken utdelning sen? Ni vet det lika väl som jag. Att känna sig rik har ingenting med pengar att göra. Så här kommer ett tips från mig. Köp den där biobiljetten istället. Ring upp någon som du verkligen vill träffa och delta i kärlekens lotteri. Högre vinster för samma insats och betydligt mycket häftigare än... För en speciell vän till mig, en speciell låt... För alla er som vill men kanske inte riktigt vågar. Emotional prisoner. Sedan. Jag borde ha ringt. Kommer du ihåg den där Johannes Ekström som dök upp för ett tag sedan och ville att... att jag skulle jobba på hans station. Jag är på väg dit. Nej. Va? Jag vet inte. Några månader kanske? Så. Ja, du verkar ju inte direkt angelägen precis. Du, vänta. Radio Nordpolen presenterar Mjukdans. Det här är Ragnar och nu kommer en härlig låt för alla er som gillar tryckare. Håll till godo. Va? Vad tror du? Har man något att lära ut? Mm.
Flytta på dig. Nej! Camilla! Fick ni inte lära er sånt i hemkunskapen nere i Stockholm? Vadå? Att avliva djur. Nej, och vi tror att fiskar är fyrkantiga djur som föds panerade. Var du tvungen att döda den? Man kan inte krama ihjäl som du försökte. Jag heter Alexander. Jag vet. Borde vara lag på sånt där. Vadå? Att ni stadsbo skulle sändas ut på landet några år. Ja, de försökte i Kina. Se hur det gick. Där ligger det. Välkommen till bakvattnet. Oskar! Titta vad jag hittade. Alexander! Vi börjar bli oroliga för dig. Kom du med tåget? Hans bil står borta vid grankärret. Jag har dödat en älg. Nej. Du körde på den. Det var jag som dödade den. Jaha, ja. Älgar måste man se upp med. Men det är bra med dig, hoppas jag. Det gick värre med bilen. Och älgen. Innanlår eller filé? Filé! Göta! Välkommen förresten. Jag heter Oskar. Det här är Göta. Hej. Hej. Jag har hört talas om dig. Hasso? Genom Ragnar. Ragnar? Han har pratat om dig i flera dagar nu. Kom ska jag visa dig var du ska bo någonstans. Gun! Gun! Han är här nu. Ja, vad tycker du? Är det sonens gamla rum? Sonens? Ja, som flyttat ut menar jag. Nej, Gun och jag har inga barn. Den sista som bodde här, det var Johnny. Sheriffen? Ja, han brukar alltid rymma hemifrån. Men det är över 20 år sedan nu. Nu för tiden så använder vi rummet som en slags gästrum. Det är nystädat, rena lakan, ny lampa i lampan, skrivmaskin, husboksfritt. Hoppas du kommer att trivas. Tack. Den här Johannes Ekström, var bor han? Han kommer att ta kontakt med dig. Jaså? När då? Det vet man aldrig. Vilar det nu? Är det någonting så bara säg till.
Kommer ni tillbaka nu redan? Jag slapp fiollektionen. Varför det? Är ni här nu? Vem då? Han, stockholman som Johannes anställde. Behöver en stor kniv. Varför det? Han krockar med en älg. Måste ta ur den. Han har kommit. Halleluja, han är här nu. Förklädd till radiopratare. Du, han är rätt känd och han är bra. Du skulle höra honom. Ja, det har jag. Han satt vid vägkanten och snyftade över en älg. Så hårdingen. Det är inte så jag menar. Inte. Ragnar, försöker jag vara hård? Nej. Jag tänkte bara hämta några drickor och ställa i studion när han kommer. Ja, visst. Kom in och ta det sen. Du kommer aldrig få det stället att gå runt om du inte lär dig att ta betalt. Nej, men jag behöver inte dina bord. Du, jag kan slå vad. Om att du inte har pengar till hyran den här månaden heller. Men det där hade ju ingenting med att... Ja, men du har ju aldrig reda på ekonomin. Och för Camillas skull. Ja, ville du säga något? Ja, det var inget. Nej, men säg vad det... Men för Guds skull, allt jag säger är att du är för snäll. Nej, men jag klarar mig. Men pengar är inte allt här i världen. Hej, kan jag få jobb här? Det blir nog svårt. Behöver du jobb? Tjäna pengar. Ja, det behöver vi alla. Tjänar du eller Oskar mest pengar? Ja, du. Oskar, han gör väl av med mest i alla fall. Han slösar pengar omkring sig som han växte på trän. Det säger pappa och mamma också. Han är tur när han krockar den här popstjärnan. Men det kommer att kosta honom en hel del. Jag är ledsen, gumman. Du får söka jobb någon annanstans. Okej. Take away här. Ja, det är inte alla som kan ta sig hit till stan och handla. Stan? Kalla det vad du vill. Det är i alla fall här affären ligger. Var ska du någonstans? Jag tänkte bara gå in till radiostationen. Gå inte för långt bara, middagen är snart klar. Förlåt? Middag ingår i hyran, liksom frukosten. Gun tycker att jag är för frikostig, men ja, var och en har ju rätt i sin åsikt. Gratängen. Tänk, plötsligt tyckte jag att jag såg mamma framför mig. Ingen slår Oskar när det gäller att ta hand om folk. Ingen mamma jag känner i alla fall. Hej. Jaha. Då är det du som är Ragnar. Alexander. Vilka fina grejer. Men var har du fått tag på de här? Ja, det är... Johannes som bara vill ha det bästa. Jag har beställt dem från Japan. Det var så. Är det du som har installerat det? Ja. Och eftersom jag är den enda som kan köra där så har jag fått sköta programmen också. Ja, jag vet. Jag har hört lite. Du kan väl berätta lite. Hur lägger du upp en dag? Ja, jag börjar alltid 6:30 med morgonjumpa. Så kör jag lite lätta låtar till 9:30. Sen så är det paus till lunch och då kör jag lunchdags. Då kan lyssnarna ringa in och önska sina favoriter. Ja.
Sen så kör jag musik till 5 och då stänger jag oftast. Men nu när du har kommit så lär det ju bli annat ljud i skällan. Och klockan är 5:25 på morgonkulan och ni låter man ska ligga fortfarande. Då slaggar hoppar upp på hästen denna underbara dag innan jag kommer efter med eldstudsaren och nu från underjorden. Va? Och klockan är 5:25 på morgonkulan och ni låter man ska ligga fortfarande. Då slaggar hoppar upp på hästen denna underbara dag innan jag kommer efter med eldstuds... Har du fått det därifrån? Johannes. Titta här. Det här är ju jag. Hur kan du hitta på allt så snabbt? Du måste lära mig. Okej. Okay. Det är 50% talang, 50% hårt arbete. Det gäller att frigöra energiflödet. Du vet, ki-kraften. Ki? Varje människa har en blind budda inom sig. Grejen är bara att få honom att vakna. Du vet, rätt energier i kroppen, det måste flöda fritt. Nej, du driver med mig. Nej, tvärtom. Gör du som jag. Koncentrera dig på en punkt i närheten av naveln. Och sen andas du in ett djupt andetag med näsan. Yeah. Just wanna get emotional with you, baby. Just wanna let you know. Gotcha. I wanna be more than sex. Camilla. Vad gör de för något? Jag vet inte. Kom nu. Ingenting har man hunnit med. På grund av den där radiojöken. Jag gillar honom. Gör du? Han gjorde så att jag slapp åka till fiollektionen. Tycker du verkligen det är så hemskt att spela fiol? Jag får inte öronen. När du blir vuxen kommer du vara glad att du kan spela. Då får du spela för mamma och mig. Om mamma hade mer pengar, skulle ni sluta bråka om restaurangen då? Om mamma hade mer pengar skulle hon inte oroa sig så mycket. Du ska inte bry dig om att vi bråkar, ibland blir det så. Du och jag kan ju också bråka ibland. Fast vi tycker om varann. Jag ringer din fiolfröken ikväll och säger att du kommer imorgon istället, okej? Okay? Men pappa... Det är inget att snacka om. Ska man bli bra på något här i världen så måste man träna. Så är det bara. Och så får du en hel dag till att öva på. Det här ska bli kul. Kul att träffa dig, Ragnar. Och jag trodde alla skulle vara som den där sheriffen som jag träffade på vägen hit. Johnny! Värsta matchen jag sett. Bor han här? Nej, han bor i husvagn. Men han och sin dotter där, han är skild. Du ska ha sett när han sköt älgungen. Älgungen? Tveka inte en sekund. Bara... Som om man inte hade gjort annat hela dagarna. Det är lite sjukt på något sätt, tycker du inte? Jag vet inte, vi är ganska olika. Ni är... Det är ni verkligen. För att vara bröder. Får en stol? Du måste nog gå nu. Va? Det är Oskar, middagen är klar. Låt den vara! Tänk om det kommer en bil då? Ha, ha, ha. Du ska inte vara ledsen. För det där med älgen. Jaha. Nej, det är okej. Okay. Varför skrek du då när pappa sköt? Ja, jag skrek väl inte direkt. Det gjorde du visst. Okej. Okay. Jag skrek. Den hade ändå dött i hösten under jakten. Det gör de alltid. Ja, du.
Det var ju en tröst att veta det. Du är nya killen som ska prata på radio, va? Japp. Och din pappa är polisen. Ja, han tycker du är en mes. Ja, alla har ju rätt till en åsikt. Vad lyssnar du på? Bra, va? Vad är det för något? Emotional prisoner. Va? Emotional prisoner. Gunny ordförande i jaktlaget. Oh, tänka sig. Jo, förresten, min bil. Hur lång tid tror du att det tar? Säg honom att jag tittar på den imorgon. Hon tror att den blir klar om några dagar. Det kanske finns någon bil jag skulle kunna få låna. Jag skulle behöva få kontakt med Johannes. Eller ringa. Varför heter han inte Aveljan? Är det fel? Jag trodde jag nämnde det. Jag är vegetarian. Men det är väl inte möjligt att leva på bara potatis? Nu när du har gjort älgstek och allting. Ja, riktigt så enkelt är det inte. Älgar är tunga. Mycket plåtskador. Kommer att kosta en hel del. Ska vi gå då? Alexander! Vet du vad det är för någonting? Sten. Skogarna, vattnet. Malmen. Det var ett hårt liv som väntade de som först kom hit upp. Men de insåg vilka rikedomar det här landskapet gömde. Det är deras anda vi ska ta fasta på när vi ska fullända deras visioner. Kommunikation. Det de aldrig hade verktygen till. Varför tog vi inte vägen? Där nere ligger radiostationen. Så vad gör vi här uppe? Där ska jag sätta den stora masten. De kommer att nå över flera län. Idag når vi kanske 10 000. Men med den nya masten kommer vi att nå 100 000-tals. Jag har satsat stora pengar på radiostationen. Jag vill att du sätter fart på den. Det låter rätt stort det där. En lanthandel, en mack. En restaurang. Kallar du det utveckling på de 100 år byn varit befolkad? De kanske inte vill bli utvecklade. Det var ju märkligt sagt för att komma från dig. Jo, på sätt och vis. Ja, och människorna här då? Ska de inte få samma möjligheter? Jag äger halva byn. Och hela skogen. Det är helt enkelt mitt ansvar. Den här stenen.
Om du ser den som guld, då är den guld. Lycka till. Du, Ragnar? Hur många är det som får in kanalen? Så? Men... hur många är det? Ja, det beror lite på. Hur många? 533 personer ungefär, om det är klart väder. Men vänta nu, Johannes sa att det var 10 000. Jaha. Ja, men du vet, han vet ju inte alltid allt exakt. Vet, alla bergen här omkring gör att vi ligger i radioskugga. Det är väldigt svårt för signalerna att nå vare sig ut eller in. Men... med den nya masten då? Johannes är en man med stora visioner, men visst, den kommer att byggas och då når vi väldigt långt. Före eller efter år 2000? Den kommer att byggas uppe på när? Berget. När som helst nu. 533. Men vi har ju precis fått en ny duplexgenerator. Vart ska du? Jag drar. Vadå drar? Det går helt enkelt inte. Jag slutar. Men det kan du ju inte göra. Du har ju inte ens börjat. Du kan inte sluta innan du ens börjat. Inte. Stick då. Dra åt. Dra åt. Radio Nordpol. Kära lyssnare, klockan är 12 och som vanligt är det nu dags för lunchdags. Och som vanligt heter jag som presenterar programmet för er, Ragnar. Nu är det slut på lugnet, slut på stickbeskrivningar, slut på husmodersgymnastiken. Lås in era barn, göm era döttrar, för vi tar inga fångar. Detta är skriet från vildmarken. Välkommen till en hel kväll i helvetet. Kort sagt, det är ny sheriff i stan. Vaknar de inte nu så är de stendöda. Radio Ökens ledning ber om ursäkt för det som nyss inträffade. En främling, en så kallad stockholmare, bröt sig in i lokalen och tog personalen som gisslan. Vi återgår alldeles strax till det ordinarie programmet. Välkommen till Bakvattnet. Kom och upplev huvudgatans stiltje. Se fåren göra ifrån sig på Trankvistäng. Och glöm inte heller bort kobingo ner vid Granvattnet. Och är det verkligen en slump att alla här ser likadana ut och heter Fjällrot? Lugn, bara idiot. Lugn. Nya gener har anlänt från huvudstaden. Om jag betalar en slut den veckan då? Mm. Ja, ett ögonblick. Camilla. Ja. Och resten sen nästa månad. Dig och mig emellan. Trollgruvan uppe vid Månberget. Dit Bakvattnets urinnevånare en gång kom krypande på sina blödande knogar. Innehåller skatter av ett oanat slag. Sten och återsten, tror ni. Men nej. Det är guld. Mamma. Och ja, inte alla stenar. Men tillräckligt mycket för att vi alla ska kunna bli riktigt rika. Först till kvar får först mala, så skynda på. Först blir rikast. Där hör ni. Ni har allt ni behöver här i vildmarken. Ni kommer aldrig att passera några länsgränser igen. Ni är här för att stanna. Själv tänker jag åka härifrån. Radio Nordpol. Det är ingenting som jag kan göra för att få dig att ändra dig. Jag har skickat efter en vegetarisk kokbok. Jag är ledsen, Oskar. Ja, jag är medveten om att Gun kan verka lite kärv, men det är hon bara för att hon inte känner dig. Jag är övertygad om att du och Gun hade tagit hand om mig på absolut bästa sätt. Det är inte det det handlar om. Jag förstår inte. Vad är det du inte förstår? Vad är viktigare än det?
En vadå? Att någon tar hand om en. Hallå? Klar? Du behöver inte fixa plåten, bara det går att köra. Det gör den inte. Hur lång tid tar det? Ett par timmar. Det fungerar här. Det är för dålig mottagning. Tack. Slå ner. Det är ett kort besök för dig här i bakvattnet. Ja, det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Vad hade du tänkt dig då? Ja, jag vet faktiskt inte. Vad var det som fick dig att lämna Stockholm och åka ända hit? Ja, jag tänkte att jag kanske behövde göra något nytt. Du vet när man känner att man hamnat i en återvändsgränd, att man bara upprepar sig själv. Rent professionellt alltså. Jag, så när den här Johannes dök upp så tyckte jag först att det lät perfekt. Starta upp en helt ny radiostation från ingenting. Det är en utmaning för vem som helst i branschen, men 533 lyssnare. Det går bara inte. Vart ska du ta vägen nu då? Hem till Stockholm igen. Där fick du sparken. Ja, alla vet om det. Vill du ha mer kaffe? Jag antar att du plötsligt kommer ihåg ett märkligt erbjudande om jobb i någon gudsfötenhåla. Och så bestämmer du dig för att åka dit, bara på skoj. För att efter 24 timmar åter drabbas av den där hemska känslan av återvändsgränd. Är det så konstigt tycker du? Jag heter Talbi. Alexander. Synd att du inte kunde stanna. Det hade varit roligt. Camilla klar? Vi är bråttom. Förstår inte var hon är. Hon var här för en stund sen. Vi kommer missa fiollektionen igen. Förbaskade unge. Kanske den hon gömmer sig från.
Hon verkar inte gilla att spela fiol. Har inte du åkt den? Så fort bilen är klar. Det tar jag som ett löfte. Gun har inte heller sett till henne. Vad ska vi göra? Har du verkligen ingen aning om vart hon har tagit vägen? Nej, jag tror att vi måste ut och leta. Vänta lite, ta det lugnt. Var såg du henne senast? Nej, men hon står ju där och övar. Det är Beata. Ta lugnt. Läget är helt under kontroll. Jag sticker ut ett tag. Vad är det som händer? Ja, det är Camilla som är försvunnen. Beata lär ha sett henne uppe vid trollgruvan. Ingen plats för barn att leka på, det vet hon. Tokungen. Sin pappa uppe i dagen. Om det var något som var förbjudet så desto mer spännande. Okej. Vi tror att vi vet var hon är nu. Jag åker upp dit tillsammans med Talvi och Oskar och letar. De andra väntar här tills vidare. Vi måste åka nu. För alla så oroliga, hon är väl 10 år. Det försvann en flicka uppe vid trollgruvan en gång. Vad är det som har hänt? Släpp ner henne. Gumman, har du ont någonstans? Aj. Oj, förlåt. Vi måste kalla på en doktor. Kom här. Så. Kom. Man kunde vinna pengar. Var då? Vid trollgrottan. Han sa det på radio. Vem då? Alexander. Din förbannade men lugna nu, Johnny. Kom nu. Tack så mycket, tack. Bra. Hej då. Nej, det är ingen fara med det. Fraktur på höger arm. Hon är tydligen redan på väg hem. Jag hade ingen tanke på att någon skulle ta det jag sa på allvar. Det var ett skämt. Ironi är någonting ganska ovanligt här uppe. Folk är inte vana att höra det på radio. Om jag vore som du så skulle jag ta det som ett olycksfall i arbetet. Ja, jag passar inte in. Det jag är bäst på är ingenting ni vill ha. Jag tror du har fel. Jag brukar inte ge upp. Inte så lätt, inte i vanliga fall. Jag är ledsen. Den här gamle mannen som hittade, vem var det? I folkmun kallas han Fader Berg. Han bor i skogen. I skogen? Varför det? Han tyckte väl inte heller han passade in. Hej Jenny, det är jag. Synd att du inte är hemma. Jag är på väg hem igen. Jag är ledsen att jag inte ringde tillbaka. Men... Thank you.
för Camilla. Har vi dig på tråden, Camilla? Ja, jag har fått armen gipsad, fast det gjorde inte ont. Det var ju bra. Vet du varför det är så bra att ha armen gipsad? För att den ska läka. Nej, det är för att man slipper spela äcklig fiol. Är Alexander där? Nej, han har åkt hem. Varför då? Ja, han trivdes inte här. Vad synd. Ja, det tycker jag också. Du kanske vill önska en låt istället. Emotional Prisoner. Den tog nog Alexander med sig. Du får nog välja någon annan. Han var rolig när han pratade sådär. Och nu, musikälskare, dags för den värsta elakaste dåren i historien. Mannen älskar att hata, skriet från vildmarken. Underjaget direkt från Stockholm. Så där menar du? Ja, fast du är inte lika bra som han. Nej, jag får väl försöka träna på det. Här kommer en låt för Camilla. Krya på dig nu. Mm. Hej då. Hej. Emotional.